Örebro, den lilla storstaden som växer, utvecklas och pulserar med kraft. Vi vill ta med dig på en rundvandring. Visa vår vackra stadskärna och låta dig träffa människorna som utvecklar staden, nämligen örebroarna. Hallå? Ja, hej. 1755 och Kajsa Varg i all ära, men det är väl ändå Örebros utveckling och framtid som du som tittare är intresserad av? Ja, ja, jag pratar med dig. Det är väl det du vill veta? Bra, nej men följ med mig då så ska jag visa dig. Ja, om Kajsa tycker att det är okej förstås. Imagine living in a place where everything is wonderful and everyone loves everyone. Wouldn't it be nice? Ja, låt oss inte spilla någon tid. Du är säkert en sån där som tittar på nätet mycket. Vi har den här appen. Ja, så här ser den ut. Och här kan du hitta allt vad som händer, evenemang, hur du hittar och boka och ja, mycket, mycket mer. Det är bättre att vi visar. Ja, och då tar vi och börjar här på Järntorget. Och det här är ett lysande exempel på en aktiv torgkultur som man kan uppleva i Örebro och som har vuxit de senaste åren. Hej! Hej! Ursäkta, får jag störa dig? Ja, visst. Ja. Vad tycker du om Örebro som torgstad? Jättemycket har hänt de senaste åren. Så nu står vi här med gummiankan, här var det bilparkeringar förut, här kan man gå idag, här kan man vara. Och här på Järntorget har vi dessutom free wifi. Mm. Sommaren också, om man tänker på alla de olika konserter. Och att uterestaurangerna har trubadurer som spelar. De tycker jag är mysiga. Och den här bjässen, det är inte det enda du får se under Open Art. Som är en stor konstutställning som pågår i hela stan. Och som är till för alla, alldeles gratis. Men nu börjar det bli väldigt kallt. Nu känner jag att jag behöver en kaffe. Då ska vi se vad vi hittar där då. Om man kommer som besökare till Örebro, vad ska man göra då tycker du? Stadskärnan. Uh-huh. Bara strosa runt och gå i butikerna, fika, se den vackra naturen och miljön. Men jag trivs jättebra. Alltså jag kommer ju från Gotland och det påminner ju lite om det med det här slottet mitt i stan. Vi har ringmuren och mycket vatten tycker jag faktiskt att det finns. De helgerna som jag har spenderat i Örebro har ju varit fullspäckade. Alltså det är ju både musikupplevelser, teater och jag är ju själv kulturmänniska så jag tycker att det är fantastiskt att det händer så pass mycket. Och sedan besöker någon av våra sportarenor. Vi har ju till exempel hockeyn, fotbollen och nästa år så har vi även ett lag som spelar Champions League. Jag har en fast som bor i Centralpalatset en bit bort och hon har verkligen märkt utvecklingen och förändringen i Örebro de senaste åren. Det händer alldeles för mycket i den här staden. Men vad är det? Ska man inte kunna sitta ute på sin balkong och äta en vanlig bakelse utan att det ska vara tusentals vidriga människor firandes våren i parken nedanför? Och dessa konstutställningar. Nej, jag sa det till Majsa att vad är det för mening med finkultur om alla har möjlighet att ta del av den? Ja, det sa jag faktiskt. Och dessa vidriga Formel 1-bilar som kör. Nej, det händer alldeles för mycket i den här stan. Håll käften, kärre! Matte är tv nu, så du. Baby, I'm a dreamer. I dream my life away. Kungsgatan. En gata som har förändrats mycket de senaste åren till att bli lite av en ny pulsåder genom city. Här hittar du små butiker, kaféer och också den nya saluhallen. Vi brukar säga att Kungsgatan har ju blivit stans finrum. Det är en gata med små personliga butiker. Du har hotell, du har livsmedel, kläder, friluft. Ja, det luktar fisk och det luktar gott och det luktar dåligt. Men det är ju härligt. Örebro är också staden för dig som gillar att göra goda affärer, nätverka eller kanske börja bygga sin dröm.
när jag hade förlorat 2 jobb inom 2 helt olika branscher inom loppet av 3 år. Så bestämde jag för att satsa på det som jag brann för. Och så startade jag eget företag 2002. Och har funnits här på Köpmangatan i Örebro hela tiden. Många är väldigt engagerade och vill engagera sig för att staden ska bli ännu bättre. Örebroarna vågar prova nytt. Oj! Där var ni. Här står jag och pillar på Ernst Kirchstein. Jag älskar Örebro som kulturstad. Vi har ett konserthus som i detta nu växer upp. Vi har en svensk kammarorkester som entusiasmerar och passionerat spelar verk på verk på verk utan att misslyckas. Och vi har en länsteater och ett länsmuseum som alltid är lika upphetsande att besöka. Tarik var också duktig på fotboll, i alla fall på att göra mål. Han tyckte det var hur tråkigt som helst att vara back eller målvakt. För de gör ju inga mål. Tarik skulle göra massor av mål. Visst var det härligt när han läste sådär? Mm. Om du skulle skriva en bok, vad skulle den handla om, Aina? En ärta om potatis. En ärta om? Det låter jättespännande. Jag tycker att det är ett spännande kulturliv i Örebro. Det har alltid varit. Det finns mycket teater, mycket musik, biografer. Allting som man behöver ha i en stad finns ju för att kunna bygga en sagovärld, om man säger så. Den här simpla figuren är en väldigt komplex karaktär som heter Mark Urells. Vad äter han? Kött! Vad dricker han? Blod! One eye on the future, I got one eye on the past. You can find me somewhere in between. Ja, det blir lätt så här. För att handla, eller shoppa som appen säger i Örebro, det är roligt. Sen finns det i stadskärnan en massa tjejer och killar som jobbar för våran trygghet. Och vad är det egentligen som ni gör? För det vill inte hålla påsarna. Nej, det är det inte, utan vi finns här för eran trygghet. Ni ska känna er säkra när ni finns i city helt enkelt. Och Örebro är ju ganska unika med att ha patrullerande ordningsvakter i city, främst då fredag, lördag, natt. Mycket turister som är väldigt positiva till att vi finns. Hej, ursäkta, får jag fråga dig. Känner du dig trygg i Örebro city? Ja, men det tycker jag att jag gör. Och nu har ju den här trygghetstelefonen kommit också, det är ju en jättebra grej. Man kan ringa någon när man är på väg hem på kvällen. Och sen har man någon i luren hela vägen. Och visste du att det är gratis laxfiske i Svarthål? Nej, det hade jag faktiskt ingen aning om. Nej. Det här är ju allra högsta grad en universitetsstad. Universitetet ligger en bit utanför stadskärnan, men det är inga problem. Därför kommunikationen och tillgängligheten har ökat markant de senaste åren. Väldigt korta avstånd. Du kan välja kollektivtrafik. Då är det väldigt rimliga priser. Du kan också alltid cykla. De har bra cykelvägar här. Ja. Och det tar inte lång tid in till stan. Vi gör det bra, ett cyklande släkte! Örebro är en stad där historien alltid är närvarande. Som här på Engelbrektsgatan. Här har den gamla devlen rustats upp för att bli modern och i nutid. Och sådär mysigt. Och nu ska vi fira jul. Julen i Örebro, det är något alldeles speciellt. Vit snö, det tycker jag är toppen. Ja, att man pyntar gatorna gör det så vackert. Jag tycker de har satt upp jättefina belysningar på Järntorget, hela Järnvägsgatan, Kungsgatan, Drottninggatan. De här träden som har lamporna ser ut som det snöar och de här röda stora bollarna. Och inte minst ohelga natt. Det är på baksidan av Nikolajkyrkan. Det är massor med artister. Hela Stortorget är fullt. Minst 25 000. Det är gratis. Hallå! Är du kvar?
Ja, det gör du helt rätt i. Du kan stanna hur länge du vill. Med appen kan man ju bara gå in helt enkelt och boka både boende och restaurangbord om... Nej, nu är batteriet slut också. Jag har ingen laddare. Jag har ingen laddare. Hallå, ursäkta! Ja. Nej, men det är ju du. Ja, det är jag. Har du en mobiltelefonladdare, Micke? Ja, jag är fulladdad och det är klart man har en laddare. Ja. Det förstår du väl. Ska du låna den här? Ja, får jag det? Ja, det är klart du får. Ja. Ja. Får man bjuda kanske på något varmt att dricka? Jag trodde aldrig du skulle fråga. Nej, jag tycker mycket som är bra med Örebro och jag har ju levt i Örebro i hela mitt liv. Jag är ju född i Örebro så att jag tycker att det är bra. Och så är det en kreativ stad idag, både när det gäller kultur och idrott och även här inne i citykärnan är det ju väldigt trevligt i Örebro med mycket, mycket butiker och sånt. Ja, hoppas du blir lite klokare. Eller i alla fall nyfiken. Välkommen till Örebro, staden som tar emot dig med öppna armar. Samarbete leder oss framåt och 2015 är året då alla aktörer i Örebro tillsammans firar de första 750 åren och samtidigt skapar ny historia.